All right, här har vi en ny blåtandshögtalare som ger hela 134 decibel och har 2,36 tums titandiskant, 15 tums bas, 1400 watt, 3999, och den har en trebands mixer, blåtand, och den här ingången och den där ingången. Så tre olika kanaler och en liten tvåbands EQ, mastervolym, line-out. Och den har stereo blåtand, så att den kan alltså parkoppla blåtandshögtalare. Så att det är äntligen en sån. Och den väger lite grann, väger nästan 20 kilo. Det står 17 på spesen, men det stämmer inte. Så den är tung, men den har feta element i sig. Det är riktigt rejält tryck i den här högtalaren. Den är fet. Riktigt fet. Och den har bra med bärhandtag på sidorna. Och ja, är otroligt hög ljudkvalitet. Så att den spelar mycket bättre än i stort sett alla andra högtalare som vi har i den här prisklassen. Den kom precis nu till vårt lager. Och så har den naturligtvis hunnit bli utlagad på min dator. Ja, så jag har packat upp den här borta. Den heter 178.015 på billebro.se. 178.015 på billebro.se.